mycket flams och skoj hittills. Tänkte att vi skulle ta en liten diskussion om samtiden, kan man säga. Äntligen! Ja, precis. Äntligen. Ja. Jag märker att här är en kille som verkligen läser sin Ystad-andel anda. Nej, vi ska göra en skiktröntgen, kan man säga, genom samhällskroppen och diskutera hur samhället mäktar med och bära vår allt mer globaliserade livsföring. Det ska vi göra som en diskussion mellan mig och en liten fingerdocka föreställande den franske filosofen Michel Foucault. Hej Michel! Ah, bonjour, bonjour, je ne suis l'intellectuel. Michel säger att det är trevligt med så många unga och intellektuella här inne. Men ämnet då, Michel? Ah, ouais, ouais. Le théâtre, c'est une panopticon de la surveillance de l'espace public. Han menar teater bara liksom ett sätt att kontrollera massorna, säger han. Och att den där osten som är här nätet borta är en del av den kontrollapparaten. Menar du verkligen det? Oj, nu är det någon mer som ska in i debatten här. Sören Kierkegaard nu. Hey. Ja, jag menar bestämt att vi danskar, vi har den bästa ost. Ja, men den luktar rätt mycket. Jag har aldrig kift. Det luktar mer än Peter Harrisons röv efter en cykeltur. Ja, får man säga, det är onekligen en rätt unik doft. Oj, nu är det mer som vill in i debatten här. Ursäkta mig. Jag tycker det är rätt typiskt att det är två gamla gubbar som håller i den här debatten. Jag, Linda Skugge, är tvåbarnsmamma. Och det har inte hindrat mig från att vara med i debatten tidigare. Jag är världens bästa mamma, men jag är inte feminist. Ah, non, je suis pas féministe. Alors, je ne suis pas de sadomasochisme homosexuel. Ja, Michel undrar hur du definierar honom då som sadomasochistiskt homosexuell. Ja, men jag kan gått lite i den gamla Olle Sultoft-film. Jo, men jag vet att du gillar dansk lagpår, så. Oj, nu är det mer som vill in i debatten. Das kommunistische Manifest ist ein Reichsplaneffekt der Arbeiterleiterrevolution. Att gå är att missa fullfestet i dag i blick. Att det gick bra, det missar sig själv. Jag tycker inte riktigt att man har levt förrän man har blivit mamma. Varför så? Det är inte sånt! Varför så sitter vi? Jag sa vad det är så! Lugna, för helvete! Nu förstår jag lite grann hur Jan Josefsson har det. Herregud, alltså. Vi får bryta här. Michel Foucault fick sista ordet och då fick jag ändå inte dra skämtet om Marx till höger, MTH. Ett väldigt roligt skämt. En diskussion om samtiden alltså med Foucault, Kierkegaard, Skugge och Marx. Fyra stycken döda tänkare. Tack.